DIF-TV presenteras av Celsius, Fast och Kokovi. Ja, det blev vinst igår mot Karlskrona. William, vad tyckte du om matchen? Nej, jag tyckte det var en bra match. De kommer ut ganska hårt och med full fart och kör hårt. På rätt hårt har en liten annorlunda spelstil med att stänga mitten och så. Så det var, men jag tyckte vi tog uppgiften bra och det var skönt att vinna. Ni snackade tidigare innan matchen om att det var väldigt viktigt att göra första målet och det gjorde ni också. Hur kändes det när första pucken gick in? Nej, men det var otroligt skönt. Det är viktigt att få in första pucken som motståndare som jobbar mycket på kontering och sånt. Och då kan det vara tufft om man släpper in första. Så det var skönt att få in första pucken. Du fortsätter att blockera skott och göra ett bra defensivt jobb. Vad tyckte du om din egen insats under matchen? Nej, men det var helt okej. Jag tycker... Vi spelade inte så mycket i egen zon, men de hade några powerplay och så det var skönt att få döda dem. Nu väntar lite matcher i Globen. Kommer det vara första gången du spelar i Globen? Ja, just det var ju den när vi mötte det All-Star-teamet eller om man ska säga. Så, det var nog första gången jag spelade, men det ska bli kul att få spela det igen. Alltså, det är grymma fans och det blir alltid bra stämning när de hörs. Så om vi kan få maximera det så blir det väldigt bra. Tack så mycket. Tack.